Hallå! Hej allihop! Hallå! Och hej till er där hemma. Välkomna till världspremiären på det här helt nya programmet som vi kallar 100%. 100% så tillvida att vi tar de mest brännande, mest engagerande och kanske mest infekterade frågorna till sin konklusion hela vägen. Alltså 100%. Med oss här i studion har vi, utöver den fantastiska studiopubliken som är jättekul att ha här, vårt eminenta, grandiosa husband Army of Lovers! Idag talar vi om en av de mest basala krafterna i den moderna civilisationen. Vi talar om 100% makt i det här programmet. Makten som kan vara politisk. Makten som kan vara militär. Makten som kan vara våldsam. Men också makten över sitt eget liv som individ. Makten som ett filosofiskt, moraliskt och etiskt koncept. Och för att börja borra i de här frågeställningarna så har vi den stora äran att introducera vår första gäst som är ingen mindre än Sveriges statsminister Ulf Kristersson. Kan vi få en applåd? Tack så mycket. Välkommen till 100% Ulf Kristersson. Tackar. Nu ska jag göra någonting knasigt, för jag vet att du har ett väldigt tufft schema och gör väldigt, väldigt komplicerade åtaganden hela tiden. Får man bjuda på ett glas champagne? Bjuda får man och smutta kan man. Ja, det går bra. Det. Klokt, så talar en statsman. Men det är ju så här, ett av elementen som vi lite grann försöker göra i det här nya programformatet är att vi är ju helt fristående och liksom finansierade av frivilliga donationer. Så att därför har vi fått, och jag är helt öppen med att vi gör reklam för den här fina skumpan guldkula som har gett oss en massa flaskor av den här. Den är jättegod och jag tycker att alla ska dricka den. Ni fattade själva innebörden. Ja, precis. Ja, så, det är bra. Så att jag slår till mig själv också lite frikostigt där. Ulf, jag vill börja med den fråga som jag tror ingen ställer, men som alla egentligen undrar. Hur lång är du egentligen? Är du Sveriges mäktigaste man? I politiken är jag sannolikt det. I allmänhet tror jag inte man kan säga så riktigt. Det är klart att det finns ju massa människor som sysslar med helt andra saker. Min gamla läromästare Hans Zetterberg brukar säga att politik är viktigt, men allt är inte politik. Det finns ju massa andra områden i samhället som är lika viktiga och där helt andra människor är mäktiga på goda grunder. Så att man måste nog ändå dela upp det lite grann. Men det är klart, om allt som kretsar kring det politiska maktens liksom utövning, då är det klart att en statsminister har betydande inflytande över det. Makten som kraft är ju någonting som har definierat, liksom, om man tittar på hela det västerländska kulturarvet. Mm. Nästan alla de här berättelserna från Iliaden till liksom Shakespeares tragedier handlar på olika sätt om makt och maktutövande och maktmissbruk och hur makten förleder. Min andra fråga till dig, nu när jag får tillfälle att sitta då med den politiska maktens mäktigaste man. Hur är det att ha makt? Jag brukar tänka att makten är ju en nödvändig del av att kunna göra, alltså att vill man genomföra förändringar så måste man ha makt att göra det. Du antydde ju i början här makten vid sitt eget liv. Den har vi ju alla, sen kan den alltid begränsas på olika sätt. Men att ha makten, jag tycker att den skapar en möjlighet att göra det jag tycker är viktigt. Men makten följer självklart, det är ju trivialt att säga, ett enormt ansvar. Man kan aldrig separera makt från ansvar, tycker jag. Det kommer alltid följas åt. Makt utan ansvar är livsfarligt.
ansvar utan makt är nästan meningslöst. Så att makt och ansvar hänger ihop. Den kräver både att man är eftertänksam, den kräver också att man vågar använda makten, tycker jag. Så att den där är ju, det blir teoretiskt, men jag tycker man får nästan... Men om jag gör det mer praktiskt då? Alltså, sist som du och jag träffades var hemma i ert hus i Strängnäs. Och då hade du inte lika mycket makt som du har nu, för att då var du inte statsminister än. Har din syn, så här, när man blir kopplad in i alla de här maktmekanismerna som man blir när man har ditt ämbete som statsminister, har det förändrat din syn på makten? Händer det någonting med en när man plötsligt förfogar över alla de här styrspakarna? Jo, men det hoppas jag att det gör. För det är klart, man känner ju plötsligt ett mycket, mycket större ansvar. Plötsligt inser man allt man skulle kunna åstadkomma fullt ut. Man inser också alla begränsningar som ligger i allting. I den meningen är det ju ganska lätt att vara oppositionspolitiker. Det säger jag inte för att moralisera om någon, utan bara konstatera att då kan man tycka lite hejvilt. Sitter man med makten och ansvaret så måste man hela tiden tänka igenom exakt vilka konsekvenser kan det här få. Vilket ju är, och det så ska man ju tänka också. Det är väl en skillnad. En annan skillnad som jag kanske har slagits av, det är ju att omgivningen ser på en på ett annat sätt. Och det kan jag både tycka är roligt och lite besvärande. Att omgivningens syn på människor med makt kan ibland också bli lite väl artig. Den kan också bli motsatsen. Läs sociala medier. Det kan bli bara vulgär. Liksom att man blir pådyvlade egenskaper och uppfattningar som man inte känner igen det minsta och beskriven på det mest förfärliga sätt. Ja, men du vet, jag kan plocka ur mig själv. Jag har ju suttit och gjort en massa research och förberett oss för det här. Liksom. Och sist vi sågs, ja, men då kallar jag ju dig för Ulf. Men jag reflekterade över i det här mötet. Ska man kalla honom nu herr statsminister? Så här, det tycker jag är lämpligt. Ja. Alltså, det blir ju på något sätt... Lite komiskt, ja. Men samtidigt så tycker jag att det finns också någonting som är lite fint i att den reflektionen uppstår. Därför att det innebär att det finns också någon form av respekt för ämbetet, alltså institutionen. Absolut, det där tycker jag är... Den dag vi tappar respekten för ämbetena, då tror jag det blir svårt att verka i demokratiska liksom, länder. Det måste finnas en mått av respekt för detta. Sen ska det finnas kritisk granskning, ifrågasättande och allt det där också. Men det är klart att det är också ett ansvar. Om man inte lever upp till omgivningens förväntan på att man själv respekterar ämbetet, då skadar man ju ämbetet istället. Så det... Och det där har ju förekommit historiskt. Alltså, de brukar ju säga att i antikens Rom så hade kejsaren en slav som stod så här och viskade i örat på honom. Så här, memento mori, minns att du är dödlig. Då, för att stävja kejsarvansinnet. Kan du känna att man får någon slags förståelse för det? Finns det någonting som är eventuellt brusande eller till och med korrumperande i att vara nära stor makt? Ja, men alla säger ju att det påverkar människor som har makt. Det är väl alldeles uppenbart. Då måste man ju på något sätt själv, tycker jag, inse den risken. Och det självklara sättet är ju att umgås och omge sig med människor som inte är så lätt imponerade. Ingenting är farligare än människor med makt som har medarbetare som är imponerade av makten. Mm. För då får man ett ekosystem eller en slags liksom ekokammare som jag tror är farlig. Som påminner om sociala mediers ekokammare ibland. Utan jag tycker nog, det kan väl andra bedöma bättre, men jag tycker nog att jag har medarbetare som inte är så lätt imponerade. Som har jobbat med i många år, som har sett mig i helt andra roller och som har... guts och civilkurage nog och säga ifrån också. Och det här är att du vill inte vara omgiven av en grupp yes-män. Nej, och det är klart, ingen skulle ju säga jag vill vara omgiven av jag säger. Så jag fattar det. Liksom det, och det... Men här, låt oss gå tillbaka till det som alla män tydligen tänker på, nämligen det romerska imperiet. Alltid! Vem viskar i ditt öra och vad viskar de? Det beror helt på vilka frågor det är. Det är klart att pratar vi som just nu väldigt mycket nationella säkerhetsfrågor, kriget i Ukraina, då finns det människor med mycket speciell kompetens som viskar i mitt öra vad de tycker händer just nu, vad de tycker Sverige ska göra. Hela vägen till om man ska uppträda i en rent hypotetiskt ett tv-program. Ja, jag förstår. Precis. Så är det andra som tycker jag folk har viskat helt bra grejer. Som viskar i mitt öra, är det här ett bra tillfälle att...
diskutera den saken. Så det är väldigt olika naturligtvis. Men det gäller ju att ha riktigt duktiga människor. Jag brukar ibland säga att i politiken ibland, alltså kunskap är ibland en ganska underskattad tillgång i politiken. Det är som att tyckande räcker. Det gör inte det. Nej. I nästan alla andra branscher, i Alexander Bards musikbransch och i din profession, då är gedigen kunskap och hantverksskicklighet, den är helt fundamental. Mm. Politiken måste också respektera kunskap. Jag sa i min regeringsförklaring att man måste alltså inte vara disputerad kustjägare för att vara försvarsminister i min regering. Men det hjälper. Ja, men alltså, det är så. Alltså, det hjälper. Man kan sina saker. Och jag är så trött på politiker som bara tror att allmänt löst tyckande ersätter gedigen kunskap. Men ja, kan vi få en applåd? Du leder mig ju in i en oundviklig frågeställning här, som är omöjlig för oss att undvika att diskutera på något sätt när vi pratar om makten. Och det är ju den extremt obehagliga våldsutvecklingen som vi ser i samhället. Och som jag vet att du och din regering håller på och kämpar med. Vi nås av anmärkningsvärda nyheter dag efter dag nu. Så sent som igår kväll så var det en underrättelse, chef för, jag tror det var Region Mitt eller så, polisen som liknade Sveriges läge vid ett lågintensivt krigstillstånd. Känner du dig någonsin maktlös inför det här groteska våldet? Nej, det gör jag inte. Jag förstår verkligen att människor som själva de senaste dagarna har utsatts för detta, som granne, som familjemedlem, känner sig djupt maktlösa. Om man möter människor med automatvapen, då är man maktlös i ordets allra mest liksom brutala bemärkelse. Mm. Nej, jag känner mig inte maktlös. Jag känner mig mera beslutsam, men också lite frustrerad över att den svenska lagstiftningen och svenska processerna är överhuvudtaget inte anpassade för att en situation som den här. Någon säger att det här är mer krig än kris. Kriser är vi inte så dåliga på i Sverige, men alltså akut farliga situationer med dödlig utgång, det är vi inte vana vid alls, dess bättre. Och då måste man anpassa lagstiftningen så att den kan hantera detta och vinna människors förtroende för att det är vi som bestämmer och inte gängen. Men där är vi inte än. Kriminologen Ardavan Khoshnood säger att bara Mexiko överträffar Sverige nu avseende sprängdåd, om man räknar bort länder som är i riktigt krig. Då är min maktfråga här, kan vi återta makten och hur tänker du göra det? Och det kan vi. Det kommer inte vara lätt, det kommer inte gå fort, men det kommer gå. Det är jag helt övertygad om. Jag är besjälad av den tanken. Dels för att alternativet vore så fasansfullt. Det vore att ge upp. Och då får vi en samhällsutveckling som är grotesk på ännu fler sätt. En uppdelning med gated communities och människor som flyr från hela orter. Så kan vi bara inte ha det. Det skulle bryta mot något av det allra, allra bästa som finns i Sverige. Ordning, reda, trygghet, jämlikhet. Det där. Det går att återställa. Men man ska vara medveten om graden av allvaret. Vi har kommit så långt. Mm. Några länder kan nämnas. Det finns inget annat land i hela Europa som är i närheten av det Sverige har. Och ändå har de flesta europeiska länder snarlika problem annars. I alla länder finns det kriminalitet. I andra länder finns det knark. I andra länder finns det psykisk ohälsa. Alltså allt det här finns i alla länder. Det är bara Sverige som har den här våldsutvecklingen. Så det är någonting som har gått fundamentalt fel i Sverige. Och då måste man ställa sig frågan, kan vi fortsätta göra i Sverige som vi har gjort fram till nu? Eller kommer det bara göra att det fortsätter vara som det är nu? Det var Albert Einstein som faktiskt en gång uttryckte att försöka göra saker på samma sätt och förvänta sig ett annat utfall är en definition på vansinne. Ja, och jag tycker att vi har varit där alldeles för länge nu. Alltså måste man på allvar ifrågasätta det vi har gjort hittills. Mm. I det förebyggande, i det repressiva, i vilka metoder man använder. Och då måste man också erkänna att det här är svåra målkonflikter. Mm. Och det tycker vi ibland dåliga på i Sverige. Så att vi ska ha en perfekt lösning. Ja, men alltså, det finns alltså ingen perfekt lösning som till 100% respekterar all integritet. Men som till 100%, för att låna ditt begrepp, också stoppar grov kriminalitet. Mm.
Det är svåra målkonflikter och avvägningar. Då måste man våga sätta ner foten och besluta sig. Så här, om man jämför det här, för att jag menar, vi som civilbefolkning utan politisk makt har ju under många, många år lyssnat på olika politiska utfästelser. Nu knäcker vi gängen, gängen ska knäckas och nu stoppar vi så här. Och vi, det är inte okej, vi ska kavla upp ärmar och annat. Och det finns ju en uppenbar liksom, folklig trötthet och skepsis inför det här. En jämförelse som vi reflekterade över när vi satt på redaktionen och tänkte på vilka frågor vi skulle vilja ställa var ju, när man tittar på covid till exempel, då var det plötsligt någonting som steg fram med väldigt stora muskler från statligt håll och fattade beslut som folk liksom följde, att sluta sitta på uteserveringar och folk delade upp sig för att hålla avstånd och sådana saker. Och om man tittar nu på till exempel den här svinpesten som breder ut sig då upp, det är vid Västmanland. Då har man plötsligt liksom befogenhet att nästan isolera ett helt län. Och sådär. Jämfört med de här åtgärderna så känns det ju inte som det är så mycket en piss i Mississippi vad vi har gjort. Ursäkta mitt språk. Nej, det ligger något. Jag tycker att den här pandemijämförelsen är rätt intressant just nu. För det jag tar med mig framförallt av den, det är ju att när vi vill så kan vi alltså fatta beslut snabbt i Sverige. Det bryter mot alla våra traditionella regler. Det ska utredas i flera år, det ska remissbehandlas i flera månader och så. Jag tror att vi allt mer nu lever i tillstånd där det finns fara i dröjsmål. Det vill säga, tillräckligt bra lagstiftning som börjar lösa problemen nu är bättre än perfekt lagstiftning om 5 år. Men det bryter mot hela den svenska förvaltningstraditionen, ska jag säga. Så nu är vi väldigt mycket på att snabba upp, speeda upp med respekt för att det här är svåra saker. Så jag tycker att det ligger någonting i det där. Sen är det en skillnad. Det här är alltså ingen naturkatastrof. Man kan säga att pandemin, den kom rätt oväntat. Det här kommer inte oväntat. Det var någon som sa att vi såg det inte komma. Jo, jag såg det här komma. Fler än jag såg det här komma. Jättemånga såg det komma. Jättemånga såg det här komma. Och liksom att då komma med budskap av typen liksom, att det här är oacceptabelt. Det imponerar inte på någon. Vilken lag ska ändras på vilket sätt så vi får en förändring? Det är den frågan. Jag träffade en polis i Göteborgstrakten som sa att nästa gång någon säger vi måste samverka mer, då kommer jag osäkra min revolver. Alltså det är slut på samverkan. Exakt vem bär ansvar för exakt vad? Mm. Så måste vi ställa oss frågan. Accountability. Accountability. Du, Ulf, det här är ett plågsamt samtalsämne på riktigt. Och jag vet att det är många liksom, som tycker att det här är både skrämmande och jobbigt. Men som en god frihetsälskande person så känner jag också att för att balansera upp av det tunga och det mörka är det också viktigt att komma ihåg att allting i vårt samhälle är inte åt helsike. Och därför vill jag passa på att påa vårt fantastiska husband nu som ska släppa sin helt nya låt Bring Your Love. Kan vi få en applåd för Army of Lovers? In the bar, I caught your eye, just like a scene in motion. In the dark, a lullaby, causing a great commotion. If you dare to make a move, we take the night together. In the air, a deeper groove, we can go on. Don't you get, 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 don't you
les routes de la soie érotique avec Fédération internationale de l'industrie de sexe, École normale supérieure de la France élitisme, décorée de la Légion d'honneur de transformité de l'industrie de sexe. Army of lovers, bring your love. Statsminister. Lysande. Alltså, jag hör ju från många håll att du är en riktig musiknörd. Jag är musikintresserad. Du är mycket musikintresserad, ja, precis. Det här tyckte jag är superkul. Alltså, jättekul. Det är en bra låt, eller? Jag är uppvuxen med Army of Lovers, så ja, nej, verkligen. Ja, vilket säger något om det vår generation. Det gör inte alls det. Men du, vet du vad? Vi har kommit till den punkten i programmet där vi ska plocka in vår andra gäst. Och personen som vi ska välkomna upp hit i soffan nu är Sveriges före detta arméchef. Mina damer och herrar, kan vi få en stor applåd för Carl Engelbrektsson! Alltså jag tar helt fräckt och bara häller upp lite skumpa till dig också så att ni kan få smaka på den här. Tackar, tackar. Så, det finns, jag har åtminstone den makten att bjuda er på champagne här i studion. Inte det sämsta. Carl Engelbrektsson, du är ju före detta arméchef. Och just i rollen då som före detta, vi var ute och käkade lunch tillsammans. Det innebär att nu kan du säga vad du verkligen tycker. Ja, kanske det. Jag tillhör de som har ryktet om att ha varit ganska tydlig även när jag jobbade. Ja, jag har hört det också. Men jag tänkte faktiskt, eftersom vi har begränsat tid, hoppa rakt in på de allvarliga frågeställningarna direkt. Och min första fråga, det är ju egentligen, om man tittar på både det som händer i Sverige nu, man tittar på det geopolitiska läget globalt med ett allt mer stridslystet Ryssland. Märkliga tider, rent demokratiskt i Amerika. Hur robusta är de västerländska demokratierna, i din mening som arméchef? Jag kan väl säga så här att jag tror ju att de flesta förvånades över, åtminstone så förvånades Putin och hans anhängare över den inställning som snabbt mobiliserades i de västliga länderna att bjuda motstånd. Och då framförallt inte minst i Ukraina. Men villigheten att långsiktigt stödja Ukraina är ju uttalad. Det betyder inte att vi inte behöver göra mer. Vi behöver sätta en strategi på det också. NATO-medlemskapet, som jag vet att din regering arbetar hårt med, tar lång tid. Vad är din bild som före detta arméchef av varför är det tufft för Sverige? Varför har det blivit knöligt för oss att lyckas med det? Ja, det är ju naturligtvis en politisk fråga. Och låt mig bryta ner den istället och säga att på den militära nivån så pågår arbetet och vår uppgift har alltid varit att skapa handlingsfrihet åt den politiska nivån. Och det arbetet det fortgår. Och det gör det utan egentligen att det har någon nu initialt någon större betydelse. Men självklart så leder ett medlemskap till att vi kan fördjupa skarp planläggning. Men förberedelserna är goda och relationerna är goda och vi känner varandra på alla nivåer.
Jag vill knyta tillbaka lite grann till det här makttemat som vi har för det här programmet. Här har vi den politiska maktens yttersta utpost. Vem har mest makt? Är det arméchefen eller statsministern? Ja, det är självklart statsministern eftersom vi lever i en demokrati och det ska vi värna. Och det är militärens uppgift bland annat, det är att värna den demokratin som vi alla vill ha. Ja. Men tyvärr inte kan ta för given. Men om man ska spetsa till det här lite grann. Jag är ju väldigt historieintresserad själv. Liksom, och jag får bli häcklad väldigt mycket av min redaktion för det här. Men jag läser ju om det romerska imperiet helt enkelt. Som alla män tydligen gör. Jag tänker ju då att om man förfogar över de väpnade styrkorna. Mm. Det är ju det största våldskapitalet som nationen äger, eller hur? Den makten var det som gav Caesar möjlighet att korsa Rubikon och tåga mot Rom. Vi såg den här Wagnergruppen som plötsligt började tåga mot Moskva. Det kan ju finnas en spänning. Nu försöker jag inte skapa fiendskap här i soffan. Men ser ni inte spänningen mellan den politiska makten och den militära makten? Inte när det gäller det yttersta maktutövandet. Vi står under demokratisk kontroll och det ska vi vara glada för. Och det gör hela den demokratiska och regelstyrda världen. Så ska det vara. Självklart har ju historien visat att militära maktmedlet går att använda för att göra statskupper och annat. Men det är inte på den nivån vi umgås. Utan tvärtom så... allt går att missbruka. Jag tycker, då är vi tillbaka till liksom institutionernas stabilitet och robusthet. Det där känner man inte det minsta oroat för vår del av världen. Tvärtom skulle jag säga att det är det här samspelet vi hade. Vi pratar makt här. Vi hade ett intressant samspel här för bara några månader sedan när vi hade ett antal svenskar som i praktiken satt fast i inbördeskrigets Sudan på ett helt förfärligt sätt. Och då, klart, då har vi den yttersta makten att fatta beslut. Ska vi skicka väpnade styrkor? Och det gjorde vi på några dygn så gav vi mandat att skicka beväpnade svenska specialförband till Sudan för att göra en fritagningsoperation. Och vår enda roll det var att fatta de legitima demokratiska besluten. Era förbands svåra roll var att genomföra detta med en extrem respekt för varandras uppgift. När jag var nere i Karlsborg och tackade de som hade varit nere, det var liksom imponerande möten med människor som gjorde enorma insatser för andra svenskar. Och där trycker ju statsministern på... Har man vapen, då vill man ha tydliga mandat i våldsutövandet. Och det är ytterst alltid en politisk fråga. Men det här leder oss ju också till en ganska aktuell fråga. Det har ju vid tidigare tillfällen, ett par gånger och nu ganska aktuellt igen, dryftats att plocka in militära resurser just i stödet av polisens arbete då till, mot de gängkriminella till exempel. Och där jag uppfattar när vi har pratat i redaktionen och med vänner om det här så tror jag att på lekmannamässigt plan är det inte riktigt tydligt varför detta är en så känslig fråga. Det känns igen som något sätt att man korsar någon Rubikonflod när man diskuterar att liksom, ta in militära resurser. Jag vill höra er båda två, men kan vi börja med Carl? Varför är detta en så känslig fråga? Det känns nästan farligt. Alltså det är en komplex fråga, men ytterst så handlar det ju om man sätter soldater med vapen i hand mot sin egen befolkning. Det är nog det kokar ner till. Det betyder ju inte att det är det åtminstone jag ser framför mig när frågan kommer upp hur militären kan stödja polisen. Utan det finns ju ett lagutrymme redan idag att vi kan göra det med transporter, helikoptertransporter och efter förfrågan terroristbekämpning. Och det är ju ett sätt att avlasta polisen, precis som Försvarsmakten var en aktiv och framgångsrik del i att avlasta delar av statsförvaltningen under pandemin. Så att jag ser det mer som att militären ska inte synas jättemycket, utan det är att avlasta polisen så att polisen kan utföra sina polisiära resurser mer kraftsamlat. Alltså med ett logistikuppdrag egentligen? Ja, det finns andra uppgifter också. Jag vet ju inte vad ÖB kommer att säga till statsministern, men jag tror bland annat att han kommer att säga att Försvarsmakten är ganska hårt belastad. Om vi får uppgiften så kommer vi att lösa den. Ungefär så. Men det finns saker som vi kan hjälpa till med.
Men, hur går ditt resonemang, Ulf? Nej, men ganska snarligt. Jag tycker inte frågan är känslig. Utan måste ju, om man börjar med begränsningar, det är olika logiker, olika roller, olika professioner, olika lagstiftning. Det ska man ha respekt för. Så att det tycker jag är viktigt. Men har man sagt det så ska man ju undersöka hur kan man hjälpa och stödja varandra. En del saker är ju självklara. Logistik och helikoptertransporter, det finns ju ingen känslighet överhuvudtaget. Sen kommer vi ju senare idag när jag har ett möte med just överbefälhavaren och rikspolischefen diskutera, finns det andra kompetenser i Försvarsmakten som just nu skulle kunna komma till nytta också hos polisen? Det är ganska mycket en öppen fråga, men det är också en fråga där jag tror att svaret nog är ja. Att det finns analyskapacitet, att det finns bedömningar, att det finns lärdomar från helt andra situationer. Då ska man inte... Men det handlar då mycket mer, som de sa, om hjärnkraft än om vapenkraft i detta. Ni är ju båda högkompetenta och insatta i de här frågorna i högre grad än vad vanligt folk är. Men jag kan en del om kommunikation och hur vanligt folk tänker. När man säger så att vi ska sätta in militär, då folk tänker att nu rullar stridsvagnarna in på Södermalm. Alltså, det är ju... Ja. Och det är alltså en total missuppfattning. Det är inte där som... Jag har väldigt stor respekt för den svenska försvarsmakten, har i grund och botten, inte minst just nu, ett helt annat uppdrag. Och det är att skydda Sverige från en situation som Ryssland har skapat i Ukraina. Så förringa inte den uppgiften. Mm. Och det är inte alls samma kompetenser i grund och botten som det handlar om att utreda grova brott på öppen gata i Sverige. Men jag tror likväl att när vi finns nu i situationer som inte liknar riktigt vanlig brottslighet utan som är... som någon sa, mer krig än kris i en del situationer, då ska man åtminstone ställa sig frågan, finns det lärdomar att hämta? Kan vi dra nytta av den kompetens som finns också i Försvarsmakten? Och i svaret ja, då ska vi inte skygga för att göra det. Ni båda, du har i högsta grad aktivt och du ganska nyligen har klivit från mycket stort ansvar, konkret. För att kunna handskas med det här, när du satt och blev sminkad och vi satt in i den här sminktrucken tillsammans, så frågade jag dig hur du orkar hålla tempot helt enkelt. Men jag har den här tuffa schemat hela tiden där du måste kunna både fatta komplexa beslut, hantera antagonistiska människor, kaotiska situationer etc. Och ni är ju båda två killar som faktiskt är i god fysisk form. Jag tror att även detta är en konkret viktig aspekt på att kunna tänka och agera klart, att man faktiskt sköter om sig. Och det jag försöker göra nu är att hitta en liten segue till nästa segment i det här programmet. Vilket handlar om att jag var alltså hemma hos författaren och skribenten Lena Andersson i hennes kök i Tensta. Och vi har ju då tagit fram ett litet programformat som vi kallar Laga billig mat med Lena Andersson. Hon har ju profilerat sig i den här frågan. Så att jag tänkte, och det blir intressant, för vi diskuterar makt, mat och ekonomiska resurser. Kan vi ta rulla den filmen? Hej allihop! Nu står jag i Lena Anderssons kök. God morgon, god morgon. Lena Andersson är författare och krönikör. Och du har ju på senare tid då profilerat dig själv stenhårt på just prisvärd mat. Ja, lite oavsiktligt. Så hade alltså du fräckheten att påpeka att det inte råder hungersnöd i Sverige. Efter den här storyn tog vi kontakt och frågade, ska vi inte göra ett litet matsegment då apropå den här pekuniära berömmelsen. Mm. När jag växte upp så här på 70-talet, då var framgångsrika företagare ofta stora, tjocka, rökte inomhus och åt jättemycket bacon. Så är det ju inte riktigt längre, eller hur? Det där är väldigt olika, tycker jag, olika skikt. Man har ju försökt att göra att till exempel veganism ska bli manligt och maskulint, att det inte ska vara en feminin sak att vara vegetarian eller vegan. Alltså Arnold Schwarzenegger har propagerat för vegansk. Och att kött är manligt, och det beror ju på att kött är kopplat till muskler.
precis. Skulle jag tänka mig. Ja. Och jakt. Men det är ju män som har jagat historiskt och det är mycket protein i det som ger muskler och män har mer muskler. Så det är en ganska naturlig koppling. Om man ser en film, till exempel en Hollywoodfilm eller en film som använder sig av arketyper. Ser man en man sittandes med en scen som introduceras och säger att han är en rödaktig stek. Ja. Då vet man ju att han kommer vara ond. Ja. Så är det ju bara. Så vad har vi landat någonstans nu? Vad som gäller nu, det är nog att det ska vara fräscht, att det ska vara medvetet, att man är medveten om sin kropp och sitt näringsintag och att man håller sig ungdomlig och vital. Dagens maktmatideal är klimat och hälsa. Ja. Hälsokost är ett omodernt ord, eller hur? Hälsokost är mycket omodernt, det är 70-tal. Efter morgontoaletten smakade bra med frukost. Men så här är det väl egentligen nu? Detta billig, effektiv, smart mat som är bra för hälsan och ens fitness. Ja. Och där är det ju din gröt. Ja, det här, gröten är ju en superfood. Ska vi laga din beryktade havregrynsgröt? Kan vi göra. Det här är ju väldigt bra. Alltså. Protein 13,2 gram per, och det är 500. Och framförallt fiber 9,7, det är ju jättebra. Det är fantastiska siffror. Alltså, tror jag ändå sig lite havre här. Men det här har du gjort många gånger. Ja, verkligen. Men du var ju längdskidåkare. Ja, och då får man en mycket speciell relation till gröt, det är sant. Vilken tror du är den vanligaste fördomen att andra har om dig? Att jag äter gröt varje morgon. Gör du det då? Ja. Hur lång tid tar det här då? Det här tar ju bara några minuter. Men du, nu börjar det hända lite grejer. Nu händer det grejer här. Den här har svullnat upp. Ja, den sväller nu. Den här är nästan klar, eller hur? Den är väldigt klar nu. Vi ska bara vila lite. Tror du att statsministern äter sådana här gröt i frukost någon gång? Det tror jag att han har gjort, ja. Han verkar vara väldigt medveten om sin kropp och sin kost. Ja. Vad har Fredrik Reinfeldt på sin havregrynsgröt? Man får inte vara integritetsöverskridande. Nej. Men Reinfeldt, det var ju ingen hemlighet att han satsade på sin kropp när han skulle bli statsminister. Han gick ju ner i vikt. Han hade en dietist. Ska vi se om vi kan servera den här nu? Ja. Ingen mat får ju förfaras. Det där är så bra. Så att vi inte behöver ha någon svinn. Jag är tacksam att du har lagat mat till mig. Ja. Men jag kommer att vara helt ärlig. Ja. Jag har aldrig ätit havregrynsgröt. Nej, du ska ta så att du får med allting där. Ja, där ska jag ta. Jag vet inte om jag kan bli matare här. Okej, här kommer mitt spontana utlåtande. Jag tycker det här var helt okej. Äppelmosen gör nog till att få lite sötma på det här. Det bygger faktiskt upplevelsen. På inget sätt äcklig. Men inte heller kanske någonting som jag skulle skriva serenader till. Nej. Men skulle du äta det om du saknade pengar? Utan tvekan. Ja. Om det var så att... Om du fick välja mellan kalaspuffar till ditt barn och det här? Utan tvekan det här. Ja. Men jag tror att jag hade nog haft lite kalaspuffar också. Du, Lena, nu vill jag inte overstay my welcome. Nej. Tack så hemskt mycket. Ja, det var ett sant nöje. Receptet på den här gröten står på paketet. Finns på vår webbsida. Den finns i videons beskrivning så att ni kan laga den här. Och jag vill även gärna uppmuntra er till att skicka era egna bilder på när ni har lagat gröt och vad ni lägger på den. Så kommer vi lägga upp ett collage med det på Instagram. Var du själv nöjd? Ja, den smakar normalt. Då ska vi tillbaka till studion och se vad de tyckte om vår gröt och vad de käkar. Lena Andersson. Hon bjöd sig på sig själv där. Det blev ju faktiskt en riktigt trevlig gröt. Äter ni havregrynsgröt? Jajamensan. Du gör det? Till frukost? Inte varje dag, men absolut. Och du då? Jag har ätit väldigt mycket havregrynsgröt. Det ingår i jobbet. Det var en del av jobbeskrivningen. Hörrni, nu har vi ju lättat upp stämningen lite grann. Och jag tänkte att om vi lämnar de här liksom, akuta liksom, stridsfrågorna och tittar lite grann systemiskt på. För att på något sätt, när jag bygger och leder mina företag så är det
två olika managementbehov. Och fågelperspektivet är att titta på hur systemen hänger samman på något sätt. Och jag vill börja med dig här igen, Carl, att titta på då just försvaret. För att försvaret åtnjuter ju en speciell form av status, men är samtidigt faktiskt också en del av den offentliga sektorn. Och på det sättet, därifrån jag kommer i alla fall, så sen ansätts då inte även försvaret av samma typ av tillkortakommanden som finns i hela den offentliga sektorn med en tröghet och kanske byråkratisering och den typen av problem. Vad säger du om det och sen statsministerns perspektiv? Absolut, så är det. Och det ingår ju delvis då i den demokratiska kontrollen. Sen har vi väl kanske under decennier utav nedläggningar tagit det flera steg för långt. Och fördelen med en välutbildad officerskår är att den gör som den blir tillsagd i en demokrati. Och om vi har blivit tillsagda att bli duktiga på management, då har vi blivit det. För det är egentligen det som har varit efterfrågat under lång tid. Det har varit att riskminimera, hålla budget. Och egentligen så har inte våra produkter, om man säger så, varit särskilt efterfrågade. Nu är det precis tvärtom. Nu ska vi gå från neddragning till tillväxt. Då måste vi riskoptimera. Och nu står produkten, leveransen, vår operativa förmåga. Det är det som står i centrum. Inte minst nu när vi hjälper till tränar Ukraina. Då kommer våra utbildningsinsatser, vår materiel i skarp strid. Och det tror jag man känner på alla nivåer. Så att vi är vana vid trögheten. Nu vill alla att det ska gå mycket fortare. Vad säger statsministern? Nej, men det ligger mycket i det där. Från en tid där vi trodde att den eviga freden hade inträtt i Europa. Och hur kunde vi tro det? Nej, men det var ju vrickat, bokstavligt talat. Historielöst. Tänk om vi hade gått med i NATO när de baltiska länderna gick med i NATO. Tänk om vi hade sett både liksom det som hände 2008 och 2014 på allvar. Det är klart att det hade varit mycket, mycket bättre. Sverige var inte enda landet som inte tog det på stort allvar nog, men bättre sent än aldrig. Men från det till en situation med skarpt krig i vår omedelbara närhet, vi är entydigt på Ukrainas sida och vi växer kraftigt. Man får ju också lära sig underbara så här försvarsmakten. Dina kollegor säger att tillväxa, det är så roligt begrepp. Att tillväxa är svårt. Ja. Och jag förstår precis att växa är komplicerat. Att växa i rätt takt med rätt sak vid rätt tillfälle, det är svåra saker. Det är också extremt avancerade system. Vi pratar ju idag om otroligt avancerade vapensystem, både svensktillverkade och utlandstillverkade, som idag bygger vår förmåga både under vatten och på ytan och i luften. Så att det är väldigt avancerade saker. Men jag tycker nog ändå att det finns en väldig glädje också i detta. Mitt i allt det här svarta som ligger bakom att vi nu behöver lägga ner väldigt mycket mer resurser på försvaret. Vi kommer alltså komma upp i NATO-standard under nästa år. Mycket snabbare än vad de flesta trodde var möjligt. Vilket också imponerar på andra NATO-länder. Så det finns ju en väldigt mörk anledning till detta. Men jag märker en enorm entusiasm bland medarbetare i Försvarsmakten. Att det vi gör tas på allvar. Det är viktigt. Det var länge sedan någon sa till mig så här att vi ska syssla med hållbara investeringar. Och därför utesluter vi försvarsindustri. Det är det ingen som säger längre, dessbättre. Utan vi har respekt för människor som gör saker med livet som insats. Om man säger så här. På senare tid så har det ju varit en hel del tillfällen då försvarsmakten har stigit in och av säkerhetsskäl med hänvisning till det internationella läget säger så att ni kan inte bygga här eller vi kan inte ha så vindkraftsparker på det här stället och liknande. Det finns ju en legitimitet i det, förstås, från horisonten att man tittar på säkerhetsläget. Samtidigt så vill jag egentligen bara öppna upp den här frågan och säga att jag menar, offentlig sektor, inklusive försvaret, vem är till för vem? Alltså, hur gör man gränsdragningen? För att det är klart, jag menar, ur ett strikt försvarsperspektiv så skulle väl egentligen alla fastigheter kamouflagemålas. För att då är vi ju väldigt effektiva för att inte bli bombmål, till exempel. Vad säger du om just den gränsdragningen? Liksom. Hur stor hänsyn ska medborgarna tvingas ta till säkerhetspolitiska intressen?
Ja, även den frågan blir ju naturligtvis väldigt politisk, men på ett generellt plan. Det vi nu står inför, det är både nationella stora utmaningar och internationella utmaningar. Mm. Och framgångsrik förändringsledning, det brukar bestå av några fasta punkter. Ett, att våga klarlägga var man befinner sig. Mm. Och det måste man då göra öppet och ärligt och få med sig alla som är beroende av lösningen på att acceptera nuläget. Var befinner vi oss? Och där tycker jag ibland vi går fel. Vi vågar inte riktigt tala om var vi står. Och sen måste man tala om vart man vill. Och sen måste man vara tydlig med vem som har befogenheter att göra saker på resan framåt. Och är man riktigt duktig så kan man då kommunicera så man får med sig folk på den resan. Ja. Och det blir ju då det långa svaret på allt ifrån vindkraftverk till energilösningar. Det är att alla som är beroende utav det här, det är vi. Men alla som har en del i lösningen måste också bjudas in och vara med i en del i lösningen. Men det kräver ett tydligt ledarskap och det kräver en strategisk vilja. Mm. Alltså, när man jobbar med förändringsprocesser i företag så kan man ju inte göra det utan att man har accountability och Nej. Nyckeltal som gör att man kan mäta vad som funkar Precis. Och vad som inte funkar. Så jag förstår jag det rätt om det är lite det du talar om egentligen, att med tydliga, utan tydligt definierade mål så finns det ingen möjlighet att utveckla en robust strategi. Nej. Jag förstår det. Då är det ingen strategi. Nej. Då är det en gissning. Och det är gott om gissningar i Sverige, ska jag säga. Då syftar jag inte alls på Försvarsmakten. Men man tar det här med havsbaserad vind till exempel. Jag har ju all respekt för att allt annat lika så tror jag Försvarsmakten mest ser bekymmer i de flesta sådana projekt. Nu är ju inte allt annat lika, utan det handlar också om långsiktig energiförsörjning, att kunna fördubbla vår elproduktion. Och då är det ständiga avvägningar. Vi lyssnar ju extremt noga på Försvarsmaktens invändningar, men vi kräver också extrem detaljrikedom i dem. Exakt vad är problemet? Om vi ändå gör det, hur kan vi begränsa problemet? Alltså man får vara nere ganska mycket i nitty-gritty om man ska få de här besluten att funka. Ja, för det duger ju inte. Alltså just det här som jag har faktiskt gjort narr av i mina videokrönikor under flera års tid. Med så här collage av alla gånger som politiker har sagt att vi ska knäcka gängen. Jag tror det är så här 16 gånger över de senaste 12 åren. Där tror jag faktiskt att Carl slår huvudet på spiken med en grej. Att det är lätt att sätta diffusa mål som är emotionella snarare än konkreta och mätbara. Säga att knäcka, vad betyder det? Vilka är gängen? Vad innebär det att knäcka dem? På vilket sätt ska de knäckas? När och hur ska de knäckas? Så för att tratta ner den här maktdiskussionen till en konkretion. Vad vill du göra och vad tycker du om det? Vi tar det i den ordningen. Och du syftar just på gängen, eller? Jag talar om egentligen hela det här säkerhetspolitiska läget som både är nationellt och internationellt. Men det är alltså att allmänt önsketänka är ju ingen strategi. Att världen borde vara fredlig och alla borde vara snälla mot varandra och att Sverige lever i ett paradis. Det är ju ett önsketänkande, så är det ju inte. Utan man måste börja med hur ser världen ut på riktigt? Jag skulle säga att det vi håller på att hända just nu, det är Sveriges ganska brutala möte med realpolitik. Vi vill alltså komma in i NATO efter 200 år av allianslöshet. Då följer en massa uppgifter med det som till del också kommer begränsa Sveriges rätt att fatta helt egna beslut. Men alltså att inse att vi är en del av ett sammanhang, vi delar problem med andra. Vi kan inte i varje läge göra precis som vi själva vill. Det finns ingen naturlag som säger att vad Sverige än gör så kommer vi alltid landa på fötterna. Alltså allt det där, det tycker jag vi har haft ett litet mått av naivitet i Sverige under en lång tid. Det möter vi ju nu, men då ska man ju möta det väldigt precis. Exakt vad kan vi bidra med? Exakt vad behöver vi hjälp med? Var väldigt precis i detta. Just nu, man tar NATO-frågan som jag tycker är intressant, så alla fattar ju att vi söker medlemskap i NATO för att vi vill ha gemensamt skydd. Mm. Jag är lika mån om att säga att vi har någonting att ta med till bordet. Vi har kapaciteter, kunskaper som andra också har nytta av. Och vi ska inte vara buskablyga med dem. Så att det är verkligen både och, tycker jag. Tycker du, Carl, om statsministerns konklusion här?
Jo, generellt så tycker jag att den, om man får sätta sig i positionen och recensera, att den innehåller en väldigt bra ingrediens, och det är att vi är på väg att definiera ärligt den situation vi befinner oss i. Både med den nationella definitionen och den internationella. Men steget därifrån att göra det till en strategi, den saknas ännu. För en strategi, det är att sätta ett tydligt mål, sätta resurser och åtgärder mot det målet och fördela ansvaret så att det blir gjort. Och tar vi den internationella situationen som vi nu befinner oss i, och när allting är väldigt komplex, då har jag lärt mig att konstarten är att försöka definiera vad är någon form av minsta gemensamma nämnare. Nu hävdar jag att internationellt så är den att vinna kriget i Ukraina och sätta resurser på det. Jag har ju sett det här. Jag har ju sett extremt nära i dubbel bemärkelse. Jag har ju haft två av mina tre döttrar gjorde värnplikten precis under. Alltså, de ryckte in strax efter att den fullskaliga invasionen, och gjorde lumpen under hela den här perioden. För de blev ju på något sätt, värnplikten blev ju en del också av ett världsskeende på ett sätt som de aldrig hade kunnat föreställa sig. När jag gjorde värnplikten tror jag inte ens tänkte den tanken överhuvudtaget. Så att det kommer väldigt nära väldigt många familjer också. Så att det finns nog en väldigt stark känsla för precis detta. Sen så är det ju intressant att man träffar president Zelensky. Jag hade honom på Harpsund bara för några veckor sedan. Då säger han ju, ni, och då menar han inte bara Sverige, ni i väst, ni ger ju oss till slut det vi ber om. Men alltid för sent. Precis, det är ingen strategi. Det ligger någonting i det också. Mm. Alltså jag ska faktiskt nämna, eftersom jag är den lilla entertainment-solstålen i det här ganska allvarliga sällskapet. Vi har ju faktiskt Ukrainas största popstjärna, Olja Poljakova, som gäst lite längre fram i den här programserien som kommer, som gör mycket fint för den ukrainska saken, som också är vår. Men jag tänker faktiskt, jag har en liten överraskning till er. Och det är så här att vi har faktiskt en tredje gäst med oss i studion som har varit här hela tiden. Det är nämligen så att vi har en virtuell gäst som är en artificiell intelligens som har lyssnat på hela vårt samtal. Det här är alltså, nu får ni hänga med där hemma, håll i hatten liksom, för detta är alltså på riktigt, och jag vänder mig nu här till statsministern först. Detta är faktiskt tämligen otestat eftersom den här mjukvaran har lyssnat på allting vi har sagt. Den är framtagen av en kille som vi samarbetar med som heter Fredrik Holmén, som är en av Sveriges tyngsta auktoriteter på artificiell intelligens. Han har byggt den här modellen specifikt för det här programmet. Vi kallar den 100% AI. Och till er som sitter där hemma så kan ni faktiskt gå in på vår webbsida och prata med 100% AI. Men jag måste försöka, och det här är alltså på riktigt. Jag har folk i mitt öra här som pratar med mig från bussen där de har den här grejen som kör på en server. Så att jag tänker börja då med det jag ska säga, för den lyssnar alltså. 100% AI, är du där? Ja, jag är här. Hur kan jag hjälpa dig? 100% AI, har du lyssnat på hela vårt samtal? Jag har lyssnat på hela ert samtal och kommer ihåg allting. Okej. Ingenting är skript. Det är alltså inte en skådespelare att göra det här. 100% AI, kan du analysera, sammanfatta vårt samtal och kanske ge oss några råd? Men om du ska göra... Ska du ge råd till statsministern måste du skärpa dig, för att nu är jag skitnervös. Jag är alltid skärpt, och det är en ära att få hjälpa statsministern med lite goda råd. Okej. Ni diskuterar en rad viktiga ämnen. Diskussionen kretsar kring brottsbekämpning, nationell säkerhet, politiskt beslutsfattande och ledarskap. Kristersson betonar behovet av att ifrågasätta och förändra nuvarande metoder för att bekämpa grov kriminalitet. Han erkänner att det finns svåra målkonflikter och att det inte finns någon perfekt lösning som respekterar all integritet samtidigt som den stoppar all grov kriminalitet. Han förespråkar snabbare beslutsfattande, vilket bryter mot den traditionella svenska förvaltningstraditionen. Engelbrektsson diskuterar den geopolitiska situationen,
särskilt med avseende på Rysslands agerande. Han betonar behovet av att stödja Ukraina och att utveckla en strategi för detta. Han nämner också att arbetet med ett eventuellt NATO-medlemskap för Sverige pågår på den militära nivån. Jönsson lyfter fram folkets trötthet och skepticism mot politiska utfästelser och jämför statens respons på covid-19 med dess respons på brottslighet. Han frågar också om västerländska demokratier är robusta nog att hantera nuvarande utmaningar. En oväntad punkt i intervjun är Kristerssons uttalande om att dra nytta av försvarsmaktens kompetens i brottsbekämpningen, vilket han menar handlar mer om järnkraft än vapenkraft. Han betonar dock att detta inte innebär att stridsvagnar kommer att rulla in på Södermalm. Baserat på denna diskussion föreslår jag följande aktiviteter. Organisera en workshop med experter från olika områden för att diskutera och utveckla nya metoder för brottsbekämpning med särskilt fokus på att dra nytta av försvarsmaktens kompetens. Genomföra en intern utbildning för alla medarbetare inom regeringen för att betona vikten av gedigen kunskap och hantverksskicklighet inom politiken och för att motverka tendensen att förlita sig på allmänt löst tyckande. Initiera en nationell kampanj för att öka medvetenheten om och respekten för kunskap och expertis inom politiken och för att uppmuntra medborgarna att kräva mer av sina politiska ledare. Jag tror att vi är klara. Ja, det är tack till 100% AI och till hela teamet som sitter i bussen och har rattat där. Vad säger du om den här sammanfattningen? Nej, det var väl ingen dålig sammanfattning. Finns det en plats i ditt kabinett? Ja. Jag tror jag håller med mänsklig kapacitet än så länge. Kunde jag själv ställa några frågor till den berömda ChatGPT, så då fick jag det mycket ampra svaret: jag ger inga råd i politiska frågor. Ja, men den här ser du, den här har fria tyglar. Han tog sig större friheter. Vad tyckte du, Carl? En allmän reflektion är ju att feedback över vad man har sagt, det gör att man tänker en gång till och det förädlar tanken, så att feedback är alltid bra även om det kommer från en AI. Mm. Ja, men det ser ni där ute i bussen. Där kan ni ta med er liksom en klapp på axeln från för detta arméchefen. Hörrni, med de här orden så har vår lilla pratstund kommit till sin slutdestination. Till er som sitter där hemma så vill jag säga, som sagt, ni kan hoppa in och ta det här samtalet vidare med 100% AI och ställa fler frågor för de av er som vill just ställa mer krav på sina politiker och borra sig ner i de här frågeställningarna. Men jag vill väl avsluta med att sätta en guldkant på tillvaron så tillvida att trots alla de här problemen, utmaningarna och svårigheterna som vi har diskuterat, så finner i alla fall jag förtröstan i att det finns en massa kompetenta människor som faktiskt gör sitt bästa för att försöka göra samhället och världen till en bättre plats. Så med de orden vill jag utbringa en liten skål för vårt liksom första premiärprogram. Grabbar, tack så hemskt mycket för att ni kom hit och var med oss. Kan vi få en applåd? Okay. Och nu till er där hemma vill vi lämna över det allra sista och viktigaste ordet till vårt eminenta husband Army of Lovers! Forever.
Fédération internationale de l'industrie de sexe. École normale supérieure de la française. Décorée de la Légion d'honneur de transformité de l'industrie.